Lille Hans Grundam live. An aria that normally impossible to visit without on a key. Ska du till visning antar jag? Nej, jag bor faktiskt här, men nu såg jag. Jag är lite nyfiken, jag ska nog gå och titta. Men det var nummer 86, va? Nå, jag är bara intresserad av hissen. Okej. Okay. Jag gillar att åka hiss. Ja, så du ska inte kolla på lägenheten? Nej. Thank you.